Många fantastiska bilder har tagits av medlemmarna i föreningen Naturfotograferna sedan starten 1966. I 50 år har Naturfotograferna verkat för en sund och ärlig naturfotografering. Svensk naturfotografi började utvecklas redan i början av 1900-talet med pionjärer som Paul Rosenius, Bengt Berg och P.O. Svanberg. När kameratekniken blev mer tillgänglig växte antalet seriösa fotografer som skildrade den svenska naturen. Tyvärr förekom det fusk också. Mindre seriösa personer fotograferade djurparksdjur eller till och med uppstoppade djur och påstod att det var äkta bilder från naturen. Det förekom också allvarliga störningar vid fotografering av känsliga djur. Det var anledningen till att konservator Hjalmar Fleischer kallade till ett möte i Uppsala 1964. Där diskuterades problemen av den tidens redaktörer, skribenter, tv-producenter och flera kända naturfotografer. Falsarierna avslöjades och Uppsala möte, som det kom att kallas, innebar en vändpunkt för svensk naturfotografi. Tanken på en förening för seriöst arbetande naturfotografer började ta form. Göran Hansson, Arne Schmitz, Lennart Nordström och P.O. Svanberg prövade idén och bjöd in 28 kända och aktiva naturfotografer till ett första möte. Fler var de inte på den tiden. Den 2 april 1966 samlades 12 väderbitna män, ja, det var mest män då som nu, i Stadshotellet i Örebro, tillresta från hela Sverige. Där bildades föreningen Naturfotograferna, som vid starten fick 21 medlemmar. Arne Schmitz blev föreningens första ordförande. Snart nog kom frågan upp om en gemensam marknadsföring, prissättning och förmedling av medlemmarnas bilder. Redan 1969 startade Meta Hansson, som var gift med Göran, Naturfotografernas bildbyrå. Den utvecklades mycket framgångsrikt i samverkan med föreningens fotografer och blev Nordens största bildbyrå med inriktning på natur. 2010 blev den uppköpt av IBL. För att leva upp till de värderingar som var grunden till att föreningen bildades prövas alla fotografer innan de kan väljas in. Man ska vara en seriöst arbetande naturfotograf och verka för en ärlig naturfotografering som gagnar naturskyddet och samtidigt vara ärlig vid presentationen av sina bilder. Föreningen lägger ner mycket arbete på att de medlemmar som väljs in lever upp till de kvaliteter som naturfotograferna står för. Föreningen Naturfotograferna är, och ska även i fortsättningen vara, en kvalitetsstämpel. Från begynnelsens 21 har antalet växt till dagens cirka 125 medlemmar som träffas på årsmöten och höstmöten. Dit bjuds gäster som hjälper oss att ligga i främsta ledet som fotografer, och ibland hinner vi med olika aktiviteter i fält.
En obligatorisk del under föreningens möten är gruppbilden. Genom åren har många medlemmar satsat på separata fotoutställningar. När naturfotograferna bildades var det också naturligt att planera gemensamma utställningar. 1978 stod naturfotograferna som medarrangör för en stor utställning på Liljevalchs konsthall på temat Linnés Sverige och vårt. Föreningens största utställningsprojekt gjordes tillsammans med Svenska institutet. En Sverigeutställning som under mer än 10 år turnerade över världen. Utställningen visades i över 50 länder och i samtliga världsdelar utom Antarktis. Ett antal utställningar på olika fotomässor har burit naturfotografernas signatur, senast 2013 i Västerås och Vårgårda. En viktig utställning från 1997 visade exempel på hur bilder kan manipuleras och hur oseriösa fotografer kan fuska sig till framgång. Den digitala tekniken har sedan dess gjort det allt enklare att manipulera bilder och föreningen har utvecklat sina etiska regler för att möta utvecklingen. Det regelverket är minst lika viktigt idag som för 50 år sedan. ...2013 fyllde naturfotograferna en hel sal med bilder på Valdemars udde under utställningen Ett med naturen, Bruno Liljefors och naturfotograferna. Museet ville, utöver måleriet, även skildra konstnären som fotograf och så komplettera det med samtida naturfotografi. Samarbetet omfattade även utställningskatalogen som innehöll ett kapitel om naturfotografins historia av föreningens ordförande. Naturfotografernas tillkomst för 50 år sedan uppmärksammades framförallt i fotopressen. Den första samlade presentationen av föreningen publicerades i Fotografisk tidskrift 1969. Flera medlemmar har under åren varit medarbetare i olika fototidskrifter. Föreningen har producerat några böcker där de flesta medlemmarna har medverkat. Naturfotoboken och Svenska smultronställen var de första. Boken Naturfotograferna var årets pandabok 1986 med en upplaga på 150 000 exemplar. 1989 gavs boken Svenska naturbilder ut. En jubileumsbok gavs ut 1991 när föreningen fyllde 25 år. Den senaste gemensamma boken, Vår sanna natur, kom ut 2011. En resa genom svenska naturtyper i tid och rum. Föreningens enskilda medlemmar är mycket produktiva när det gäller naturfotolitteratur. Böckerna speglar hur naturfotografin utvecklats under ett halvt sekel och manifesterar det engagemang för natur och miljö som är en ledstjärna i föreningens verksamhet. Nu sätter vi kursen mot 100-årsjubileet och de kommande 50 åren. Vägen dit börjar här och nu med bilder från dagens medlemmar. Kom ihåg att följa oss på vår hemsida.